Hej, du måste prata med Viktor. Vadå? Han vägrar gå till skolan. Vad är det som har hänt? Jag vet inte, det är det du ska prata med honom om. Och du kan inte prata med honom. Därför att jag är skitstressad och väntar på dig en timme. Bilen är klar. Tack. Skämtar du eller? Varför har du valt den här bilen för? Nej, det där är ingen bil jag har valt, utan det är en så kallad ersättningsbil som verkstaden gav oss. Men kan vi inte bara hyra en annan då? Den här är ju jättejobbig, snälla. Är den typen av bil man får köra när man har kvaddat två stycken? Jag har sagt åt dig att jag trodde att handbromsen var i. Så säger alla, säger verkstaden. Puss, puss. Mickan! Ia! Nej, men hej! Hej! Vad länge sedan. Verkligen. Det var väl Krickes bröllop? Ja, det måste det ha varit senast. Vad fräscht det ser ut. Ja, nej. Ska jag sticka iväg och träna lite. Men du ser ju verkligen... Men du, hur går det för Fredde? Bilen är inte vår. Om det är det du menar. Alltså, det är obviously en ersättningsbil. Så att... Nej, jag menar, jag har hört att han har bytt spår lite. Jaha, till vad då menar du? Alltså, det är bara vi har hört att han har investerat i kemtvätt. I en kemtvätt? Men vänta nu lite, går det ett rykte att vi har investerat i en kemtvätt? Tyvärr. Men är den inte er så blåser det säkert över. Vad jobbigt. Älskling, det är väl ingen som tror att vi jobbar med att tvätta kläder? Jag trodde ju det. Jo, men bland våra nära vänner menar jag. Jag skiter väl i vad våra vänner tycker, Fredrik. De kan ju prata med. Det är de andra jag bryr mig om, de som skvallrar och snackar skit håller på. Ja, men när de märker att allt är som vanligt så kommer de förstå att vi fortfarande är. Vad är det du brukar säga att vi är? Top notch. Ja, de kommer förstå att vi fortfarande är top notch. Det är väl ingen som har en sån här utsikt som vi har som jobbar med att tvätta kläder. Va? Vi är rika. Ta det lugnt. Viktor, ta den här och ställ den på katedern. Förhoppningsvis så fattar de poängen. Men vad är katedern? Det är lärarens bänk. Lär ni ingenting i skolan nu? Vad är det där? Det här tar bort dålig andedräkt, så ställ den. Nej, det ska ni inte göra. Du får faktiskt prata med läraren. Det här kan väl ändå inte vara Viktors ansvar. Ja, men hur säger man till någon att de luktar lik i munnen? Hon kommer ju hata oss. Det kommer att påverka Viktors betyg. Det är en vikarie, så det spelar inte så stor roll. Viktor kan inte vara hemma idag, därför att jag har champagnelunch med tjejerna. Champagnelunch? Ja, någon måste ju se till att vi inte tappar allt anseende där ute, eller hur? Ja. Gör så här, Viktor. Be inte om hjälp. Räck inte upp handen, ställ inga frågor. Och om hon kommer nära så andas genom munnen och så ler du bara. Okej? Okay. Gå nu. Jag menar ju bara att det blir lite tragiskt att gå och tråna efter en Birkin bag i flera år. Är det live? Det är lätt för dig att säga som har två. Ja, precis. Och vet ni vad Sissi gjorde? Hon köpte en Birkin-kopia i Thailand. Och sen när hon kom hem så fyllde hon den med tomglas. Och så gick hon till återvinningen. Alla som var där bara, what? Men hon är inte klok! Ursäkta. Det här kortet verkar inte fungera. Det är klart att det fungerar. Det står medges ej. Är du säker på att det finns täckning? Går kemtvätten dåligt? Lilla hjärtat, är det något vi har så är det täckning. Du kanske har ett annat kort? Mm, absolut. Eller så kanske du bara kan lära dig hur man gör med den där lilla kortgrejen. Vad fan är det här jävla kortet då? Jag tar det här. Tack ändå, Santis. Hej. Ja, hej. Hej. Skulle jag kunna få prata med ägaren? Ja, det är jag. Ja, hej. Välkommen till Saltsjöbaden. Mikaela Schiller heter jag. Majvor Karlsson. Karlsson? Mm. Jaha, det står Schiller där ute. Ja, det är förra ägaren. Vi har hetat Schiller sedan vi tog över för 38 år sedan. Oj, ja, det var länge sedan. Ni ska inte passa på att byta namn nu när ni har flyttat hit och allt? Till typ Karlssons kemtvätt kanske? Nej, varför skulle vi göra det? Saltsjötvätten? Nej, det tror jag inte. Nej, alltså det är lite dumt att man kan blanda ihop oss mer, Mikaela Schiller. Schillers kemtvätt, fattar du? Alltså det är inte det att jag har något emot folk som jobbar med kemtvätt, inte alls. Det är bara roligt, men vi var här först, så att säga.
Och vi står ju självklart för alla kostnader som tillkommer med nya visitkort och skyltar och såna där små lappar. Vi kommer inte att byta namn. Nu måste jag jobba här. Mm, jag har också ett jobb. Och det är att skydda min familjs rykte. Alltså, mina barn ska inte behöva bli kallade för kemkineser i skolan bara för du flyttat hit med din kemtvätt. Fattar du det, eller? De är här nu! Tack! Fredde! Tjena, tjena! Min favoritblomma! Hey. Ja. Välkomna så mycket! Vi har lite grejer här. Famous Fredde. Ja! Du är på väg att bli det nu! Jo, just det. Banken ringde förresten och angående ditt kreditkort och de hade begått ett misstag. De bad om ursäkt. De hade gjort det. Vad bra att du ringde. Det löste sig i alla fall. Ja. Det var ju min grej. Ja. Kan du ha de här klara till på tisdag då? Absolut, det blir 150 kronor tack. 150 kronor? Nej. Nej, du ska ha dem. Ja. Ta dem. Alltså sen jag slutade med alkohol så har jag verkligen lärt mig uppskatta andra drycker som den här cortadon till exempel. Tack så bra. Fast det där är en espressino. Jaha, jag tror det var en macchiato. Nej, både macchiato och cortado innehåller mindre mjölk än en espressino. Jaha. Dessutom serveras cortado i ett glas och inte i en kopp, oftast i Spanien. Ja, där ser man. Mm. Men det är ju kaffe med mjölk alltihop, så att... Ja. Nej, du har ringt fel. Ja. Är det någon som vill ha en till cortado? Och dessutom, vem hör av som är sånt en lördagkväll? Har du fått någon akut fläck på din blus, eller? Hej, hej, hej. Oh. Ursäkta, det var någon idiot som hade ringt fel. Ja, det är ett rent helvete när sånt händer. Mm. Fattar du? Rent helvete. Ja, rent. Det är jättebra. Så. Tack. Sådär ja. Då var ni stolta ägare till en kedtvätt då. Ja, inte så länge till. Nej, vi ska lägga ner den. Ni gör vad ni vill. Själv ska jag pensionera mig. Jag har aldrig mer tvätta hela mitt liv. Vet ni någon bra hemhjälp? Åh, nu börjar jag märka att jag är gravid. Jag är hungrig precis hela tiden nu. Akta så du inte drar iväg bara en vecka. Ja, nej, men jag vet inte. Alltså, mamma möjligt är att typ segast att bli av med. Det är vidrigt. Nej, men hej igen. Hej! Mm. Shop till your drop, eller? Det vet du. Bara sånt som ska kemtvättas. Kul. Nej, men du, Robert råkade kolla upp det där på allabolag.se. Och det verkar visst som det är Fredde som äger den. Ja, inte för att det är din business, men vi köpte den och så la vi ner den. La ni ner kemtvätten? Mm. När vi äntligen har fått en kemtvätt i Saltis? Ja. En bra dessutom. Ja, men vad skulle jag göra? Kunde inte ha kvar den, vad då skulle jag stå där då, eller? Alltså, ibland fattar jag inte hur du tänker, Mikael.